Subberg, vi befinner oss här som du ser i förrådet. Vilket jävla förråd? Polishuset förråd, vi har lite ekonomisk kris som du vet. Vi är en källare. Ja, kalla vad du vill, det är ekonomisk kris, hur som helst. Vi ska börja förhöret då. Mm. Förhör med Salta Subberg, klockan är... det var mycket, kvart i någonting. Det är inte på. Visst ja, förhör med Salta Surberg. Klockan är kvart i någonting. Ja. När dog din mamma? Va? Kanske på det. Din pappa då? När dog han? Vete fan. Tragiskt. Vad anknyter dig till brottsplatsen? Vet du det? Nej. Nej, inte jag heller. Vi kör på mord och misshandel. Va? Ja. Du hörde. Nej. Du hörde. Jo. Du har alltså... anklagad för mord, misshandel och rån av plånbok. Ja, min plånbok. Nej, det var inte din plånbok. Jag såg det på bara igen. Du tog plånbok. Kolla i plånboken. Den har jag tappat bort för tillfället. Det är din bakficka. Nej. Jo. Nej. Jo, jag sa du stoppa i den fickan. Det gjorde du inte. Jo. Nej, du var väl åt andra håll. Va? Jo, du var ändå åt andra hållet. Du, Ja. Hej, förlåt att jag var tvungen att skicka ut några jävla invandrare, ursäkta. Det är bara att slå ner. Okay. Äta bordet! Okej, jag sätter mig här. Ja. Hur dog din mamma? Det vet du. Ja, visst att du gör det. Det är min käpp. Det är våld mot känslig man det där. Du är känslig. Hur dog din pappa? Han dödade honom, säger vi. Ja, nu blev det strömmen blott igen. Ja, nu gick den på igen, det var bra. Vi har lite problem med grannar där. De borde ordna den där jävla polisstationen. Vad anknyter dig till brottplatsen? Jag är polis. Du är polis, vi körde på mord igen. Mord och misshandel. Kan vi inte leka tjuv och polis istället? Hur gammal är du? Det är onsdag. Yeah. Ja, vi får se. Nej, fan.
12. Vad fan? 23. Ja, det är ju ons... Vad fan? Ja, det är, vi får ta och betala räkningen sen. Eller så får vi skaffa en ny vaktmästare. Ja. Så du erkänner då alltså att du är... grinig, att du, ja. Ja, du är grinig. Och att du är anklagad för mord, misshandel. Nej. Står det. Jo, det gör nej. Du. Jo, det gör du. Jo, jag tror han gör det. Vi har gjort en plågsam biologisk forskning på mig. Och vi har vi har kommit fram att du är för grinig för att sätta in på ett vanligt fängelse. Vilket ofta händer. På din biologiska utfattning. Mm, precis. Det är ju smärtsamt av dig själv. Ja, smärtsamt som fan. Vi har kommit fram då att du är för grinig för att komma... Åh, en radio! Nu stänger vi av den här. Så. Hej, låt bli radion här nu. Så. Ja. Du är alltså för grinig för att komma in... Men jag är polisman så det är helt okej. Ja, men du anklagar för mord och misshandel. Ja. Ja, men vi polismän skyddar varandra, vet du. Nej. Hur som helst, men du, det är uppskattat, men du har anklagat för mord och misshandel. och du är för lång för att komma in på fängelse, så det tar vi också in på. Jag får ducka. Ja. Men nu ska vi prata om var du ska placeras istället. Vi har kommit fram till att du ska placeras på... Ja, det står Berits vårdhem. Du ska placera in på Berits vårdhem. Vad fan, det var en bild av en blomma där. Ja. Det är mina anteckningar. Det är mig tid att tänka. Och... Vad fan, det är ju massa saker i en blomma. Du har en bild, säger mer än 1000 ord. Det är lika bra att hitta en bild och skriva. Man sparar papper på det. Vad har ekonomisk kris, man har inte råd med så mycket papper. Va? Precis. Hur som helst, du ska in på Berits vårdhem. Det är min penna. Det där är stöld. Det är stöld, det är min fan. Nu blir det 2 år på Berits vårdhem. Du tog handen. Du är anklagad för rån. Du är anklagad för mord, för misshandel och där i genen. Och biologisk krigsföring. Biologisk krigsföring och stöld av känslig mans penna. Så det är så. Nu går vi över till dig. Ja, och nu är det nyheten. Ja. Okej, det var inget. Vad fan? Det här var de nyheterna, eller? Hur som helst. Dig. Får jag gå? Nej. Nej. Du ska till Berits vårdhem. Ja, du får gå när du ska till Berits vårdhem. Nej. Helt fan. Dig vet jag inte riktigt var du ska sätta dig. Jag är polis. Hur fan kan lampan gå av när den är på? Den har batterier. Den här är... Det går i sladd här ju. Det är batteriet. Okej, jag erkänner. Vi snor ström från sjukhuset. Fan. Det är därför vi har så många luttfall i år. Men eftersom du ska in på Berits vårdhem så kan inte du säga någonting om det. Däremot om dig. Det är jag på att sätta in på Berits vårdhem också. Med Suberg. Nej, men det går inte. Och varför inte det? Nej, men jag ska besöka min mamma nästa vecka. Jaha, ja, men då så. Men då får vi titta upp det till... hur länge sover du där? 360 år. Ja, 360 år, okej. Då får vi sätta upp det 360 år. Och ja... Kolla en kaos. År är ju 2010. Och ta 360 år, då blir det... 23.070 får du komma alltså, in. Alltså en katt. Din... Ja, precis. Då sätter vi in dig på Berits vårdhem. Vilken tid vill du komma in? Ta klockan 20:03. 20:03 på morgonen. På morgonen eller på... På morgonen. 03:20. Ja. Okej, bra. När vill du komma in? Men varför pratar du med honom på det sättet? Han ska inte på någon semester. Nej, han ska ju... liksom när han vill komma in på Berits vårdhem. Han ska in på Berits vårdhem, det är jag. Men när? Igår. När passar du till dig? Vad sa du? Igår. Igår. Ja, men då är vi lite senare. Jag har fullbokat då, så det går till där. Ja, bra, du går hem. Nej, du får beställa en ny tid där. Du får beställa en ny tid. Nej. Jo. Nej. Annars beställer jag åt dig.
Okej, det finns bara en sak som kan bota honom. Spice Girls! Den är inte på. Ja, fel med. Det är den skit mig i. Den mystiska killjepelspelaren. Hur som helst, jag tycker nu att vi går ut ur mitt trånga kontor, snedsträck källare. Förråd. Förråd. Förråd också. Och ta dig till Bedits hårdhjärn. Bara hur, om nu jag kan gå och resa mig från stol. Det är nog bäst jag tar honom för hur verket kommer ut. Jag tar honom nu så ska jag försöka knöja ut. Oj. Alltså vi borde klaga här. Det är för kort ett tag. Våld mot dubbel tjänsteman. Ja. Tjänsteman. Nu tar jag hand om det här så tar jag hand om den här. Får jag ställa mig upp? Nej, det får du inte. Nej. Det är mot lagen. Va? Du får krypa. Kom nu. Jaj. Jag vet att du är gammal, men du har två benat andra. Ja, det är grymt käk nu. Vår känslig bandspelare. Du är känslig. Så, kom nu. Så, nu fortsätter vi. Bunkers. Some people think I'm bunkers, but I just think I'm free. And I'm just living my life, there's nothing crazy about me. Some people pay for thrills, but I get mine for free.